Bergar, Fredrik Trepp, Röd, Telia MMA mot Hugo Nilsson, Blå, föreningen Skara MMA. Start på Matabé. Emanjan Vakovic ska det vara. Stockholm Kickboxing mot David Harks och Emanjan Sörlin. Matchstart på Matabé. Domslut, Nadao. Vinnare är röd. Nästa match på Matasé gör sig klara. David Stati från Telge Kampsportsklubb mot Lukas Pavlov. Det här var fan i verket. Nu är vi klara för match på Matasé. Mark Matabé gör sig klara. Robert Rizzo, Svea Muay Thai. Och Marcus Jakobsson, Dynamics Köping. Är du klara för match på Matabé? Matao gör sig klara. Sebastian Strand på Ålänge Kampsportsförening mot Oliver Backman. Kan det bli en god idrottsförening? Är du klara för match på Matao? Domslut Matasé.
blå. Hugo Nilsson.